fötter. Det vore ju gott med mjölk till kaffet nu. Ja, eller till cornflakesen. Synd att mjölkbuden slutar leverera på 50-talet. Louise, visst var det din tur att handla igår?
förresten, jag ringade in några jobbannonser förut och tänkte att du kanske ville söka lite sen. Tandsköterska. Du som truckförare. Jordgubbsplockare. Kom igen. Alltså, jag har varken körkort eller utbildning. Dessutom är det vinter ute. Det finns inga jordgubbar nu. Ja, men det är väl bara att söka. Jag vet aldrig vad man kan hitta. Nej, men kolla här. Lisa Bolinder. Gick inte ni i samma klass? Ser ut som hon har varit på turné i Kina. Fantastiskt. Inte för att vara tjatig, men tycker inte du att du borde hjälpa till lite mer? Du går ju ändå bara hemma hela dagarna. Lyssnar du ens, Louise? Louise? Hallå? Va? Ja? Ja, jag lyssnar. Jaså, för det känns som att jag pratar med en vägg. Det känns som att jag pratar med Kinamuren. Men jag sa ju att jag lyssnar. Vad vill du? Louise, du är 25 nu och du har varit hemma i över ett år. Ja, jag går till jobbet varje dag och ska försöka försörja den här familjen. Medan du har inte lyft ett finger på. Ja, hur länge som helst. Vi kan väl åtminstone städa lite idag. Pappa har faktiskt rätt. Du är en lortgris, Louise. Käften. Och det är precis det här jag menar. Ditt humör, din attityd är under all kritik. Du måste rycka upp dig. Men du fattar ju inte. Det är inte så det funkar. Ja, men berätta för mig hur det funkar. Snälla, gör det. Men det är inte så lätt när man alltid bara känner att det är massa saker som... Nej. Om man inte... För att det ska funka så måste vi förstå varandra. Jag tror att vi behöver hjälp. Hjälp? Vad menar du? Psycho. Nej men alltså, jag kan ju bli bättre. Jag hade faktiskt tänkt att städa mitt rum idag. Och imorgon så... Nej, kanske jag skulle... Nu är det så här. Det är inte första gången vi har det här samtalet. Vi behöver hjälp. Så därför har jag bokat in en tid hos en specialist. Jag tror det skulle vara bra för oss som familj. This is the fire department. Get out of the car. Ja, trevligt. Ja, härligt. Välkomna. Ja, varsågod, slå er ner. Sitt. Nej, det här. Där, varsågod. Sitt. Välkomna, jag slår er ner. Ja, mitt namn är Dr. Francis, men ni kan kalla mig för Maurits. Så, berätta för mig, varför är vi här idag? Jo, det är så att vi har haft lite struligt hemma där. Låt mig stoppa det där. Ja, jag insåg just att jag måste smsa min massör. Ja, så. Ja, det är så att vi haft lite bråkigt hemma den senaste tiden och en del problem med vår kommunikation och... Ses nästa tisdag. Ja, så. Ja, förlåt, ja, vad sa du? Ja, kommunikation, ja, just det. Ja, det pratar vi mycket om här på mottagningen. Ja, kommunikation. K för kul, U för uppmärksamhet. Ja, ni kan ju läsa själva. Det här är inte någon synundersökning. Det är ju en psyk. Undersökning! Ja. Novell, låt oss börja. Ja. Vi börjar med dig, Louise. Louise, berätta för mig. Hur ser en vanlig dag ut för dig? Ja, en vanlig dag börjar väl med att jag försöker komma upp i skaplig tid. Och vad är skaplig tid för dig, Louise? Ja, alltså, jag försöker väl komma upp runt 9, men det brukar bli
bortåt lunch. Ja, en väldigt sen lunch i så fall. Ja, runt 1-2 kanske. Alltså, jag vill verkligen upp, men jag kommer inte upp. Jag förstår, jag förstår precis. Och vad gör du resten av dagen då? Träffar du några andra kompisar? Det direkt. Men låt mig fråga som så här. Äter du tillräckligt med frukost? Jag brukar inte äta frukost. Inte? Nej, men, får du i dig tillräckligt med B-vitaminer, Louise? Jag vet faktiskt inte. Nej, men Ville, vän jag dig. Visst menar han det. Så. Louise. Tänk dig som så här. Tänk dig att du är en bil. Och mat. Ja, men mat, det är som bensin. Så om du inte äter, ja, men då går inte bilen. Förstår du vad jag försöker komma med, Louise? Ja, jag tror det. Är du säker? Annars kan vi nog be honom. Och Rudolf, vad säger du om det här? Det är ohållbart att hon inte gör någonting. Jag brukar be henne att gå och handla eller ta hand om tvätten, men det händer ingenting. Och i slutändan så är det jag som får göra allting. Hon är helt handlingsförlamad. Och Louise, hör du vad pappa säger? Visst har han en poäng. För att komma ur den här typen av beteende så det är väldigt gynnsamt att få en daglig rutin. Vet du vad? Jag tror att du skulle behöva börja arbetsträna. Ja, jo, jag vill göra saker, det vill jag, men det går inte. Inte? Vad är det du känner? Vad är det du känner det är som stoppar dig? Ja, jag fattar att det här kommer låta konstigt. Men det känns som att jag alltid är granskad. Som om jag har en strålkastare på mig när jag är bland folk. Det är som att alla andra har en rustning och jag har bara ett tunt nattlinne. Det är därför jag inte kan gå och handla. Eller bara fixa tvätten. Jag klarar inte det. Jag önskar att jag kunde hitta min rustning. Den gång jag kunde vara som alla andra. Att slippa vara den som sitter här. Vi ska ju kunna finnas för varandra. Men jag är bara krångel och besvär. Det handlar aldrig om att inte fatta. Jag vet nog hur de andra ser på mig. Så tragiskt ska man gråta eller skratta. Det är väl bara till att skärpa sig. Kan någon visa hur? Kan någon snälla visa hur man gör? Jag vill så mycket mer, men hindras av min hjärna som förstör. Kan någon visa mig hur jag ska kunna klara allt det här som alla andra kan, att överleva dag utan besvär? Skulle någon kunna tro på mig? Jag kunde vara som alla andra. Då skulle livet vara så mycket mer.
man gör. Jag vill så mycket mer, men hindras av min hjärna som förstör. Kan någon visa mig hur jag ska kunna klara allt det där som alla andra kan, att överleva utan besvär? Tänk om jag kunde vara som alla andra. Jag önskar att jag var så. Blomma behöver mycket vatten och omsorg. Men det måste väl vara roligare med en blomma som har lite färg i alla fall. Ja, men med lite tid så kommer den att slut. Du är så himla lökig. Men det här med det här med arbetsträning, vad tror du? Jag vet inte. Det kanske vore något. Men det kanske inte skulle passa dig. Nej, kanske inte. Eller, vad menar du? Men du vet ju vilka det är som behöver sånt här. Jag vet att du är mer än så. Du kan allt det där om du bara vill. Du behöver inte någon arbetsträning. Och dessutom så tycker jag att det är jobbigt att träffa nytt folk. Och det kommer ju bli pinsamt, jag menar, jag känner ju dig. Ja, jo. Det är sant. Och om du skulle jobba, skulle vi få mindre tid tillsammans. Men, vad säger du? Ska vi köra en bana till? Okej. Vad gör du? Kim? Hej, det blev lite hastigt sist. Såg att du inte hade svarat på inbjudan till klassfesten. Tycker det skulle vara jättekul om du kom. Pallar inte med de andra utan dig. Saknar att hänga med dig. Kolon, stäng parentes. Vem var det? Det var Kim. Han ville att jag ska följa med på klassfesten. Bjöd han in dig? Det är ju jag som är bäst på fest av oss två. Och dessutom, då kommer det säkert vara en massa fulla och jobbiga människor där. Men Kim vill ju att jag ska komma. Vi har ju inte hängt på jättelänge. Han faller ju inte att träffa klassen utan mig. Jag vill ju bara tillhöra de andra. Jag hade nästan glömt bort hur det är. Jag önskar att de visste hur jag
jag känner. Det kanske kan bli kul. Men det kommer bli kul. Jag vill ju träffa Kim. Jag ska dit. Så, tack så mycket Pernilla för det. Väldigt bra anförande. Ja, då ska vi se. Ljusbitte? Ah, sådär ja. Jag välkomnade. Ja, då var det alltså bara jag kvar på den här konferensen om hur vi mår i Sverige idag. Ja, jag vet att det här kan vara ett ganska tungt ämne att lyssna på. Så därför tänker jag att vi lättar upp stämningen lite. Så, depression, ångest och stress. Det är den psykiska ohälsans knatte, fnatte och chatte. Majoriteten utav alla svenskar har någon gång varit i kontakt med psykisk ohälsa. Trots detta pratar vi väldigt sällan om det. Och därför tänker jag nu då lägga en god grund för er att stå på. Låt oss börja med depression. Om det är så att du känner dig nedstämd, kanske i en 2-veckorsperiod. Att det är så att det där som du tycker är extra roligt inte alls är lika kul längre. Ja, då kan det vara så att du har blivit deprimerad. Många tror att det bara är negativa saker som kan ligga till grunden för en depression. Men det räcker bara med en större förändring i livet. Det kan vara så att du har fått ett nytt jobb, att du har flyttat eller att du har blivit förälder. Ångest. Ångest är en stark oro eller rädsla som känns väldigt tydligt i kroppen. Ångesten visar sig på olika sätt, men vanligt det är att man börjar skaka, att hjärtat slår snabbt eller hårt, att man blir torr i munnen, att man rodnar, att man börjar känna domnadskänslor i fingrarna, att man kallsvettas, får en klump i magen och känner sig yr och svag i musklerna. Ett exempel på ångestdiagnos, det är social fobi. Den som har social fobi känner en rädsla för att utsätta sig för andra människors uppmärksamhet. Det är vanligt att känna en oro för att bli granskad, att göra bort sig, att tappa kontrollen i sociala situationer. Vardagliga situationer, som till exempel att sitta tillsammans med andra och äta och prata, ja, det kan kännas otroligt ångestframkallande och plågsamt. Genom att undvika andra människors uppmärksamhet kan en person med social fobi känna en tillfällig lättnad. Men detta gör bara att fobin håller dig kvar i ditt grepp. Enligt en svensk studie lider cirka 15% av befolkningen av social fobi. Begreppet folksjukdom, ja, det brukar användas om någonting drabbar 1% av befolkningen. Stress. Ja, det var inte riktigt, men det fungerar kanske ändå. Mycket bättre. Ja, stress, det är någonting subjektivt. Olika personer uppfattar olika saker som stressande. Stress uppstår ofta i krävande situationer som man upplever att man har liten kontroll över och som man också känner sig ensam i att hantera. Det kan vara en deadline på jobbet eller i skolan, dålig ekonomi eller sociala krav, som till exempel när min mamma tjatar på mig, när ens mamma tjatar på en om att hon vill ha barnbarn. Ja, stress kan också uppstå om man upplever att man inte har någon meningsfull uppgift eller utmaning i sitt liv. Detta brukar till exempel ske under en längre period utav arbetslöshet. Ångest och stress är naturliga reaktioner. Upplever man detta så betyder det inte att det är något fel på en. Symptomen uppstår för att kroppen gör sig redo att hantera en hotfull situation. Det här systemet är nedärvt till oss sedan vi var jägare och samlare.
Och då var det extremt effektivt. Tänk dig själv, du är ute på savannen, du jagar hjort. Och så plötsligt hör du, det prasslar i buskarna. Oh, kan det vara hjorten som du har jagat efter? Nej, framhoppar en sabeltandad tiger. Ja, det var den igen, ja. Och medan du flyr där, ute på savannen, mellan buskar och snår, då är du extremt glad att kroppen, den har tömt dina tarmar och fyllt dina ben med blod så att du kan springa mycket snabbare än dina andra jägarkompisar. Om vi sedan hoppar framåt 10 000 år, du ska på arbetsintervju, du blir nervös. Inte lika roligt att kroppen reagerar på samma sätt. Psykisk ohälsa är på uppgång. Hos ungdomar mellan 18 och 24 år så ser vi en ökning på 70% inom de närmaste 10 åren. Tittar vi på åldersgruppen 10-17 år så ser vi en svindlande ökning på 100%. År 2016 uppgav 16% utav Sveriges befolkning att de hade nedsatt psykiskt välbefinnande. Detta är alltså lika många människor som antalet schampoflaskor som säljs varje år i GKs i Ullared. Jag vet inte om de här faktorerna har någonting med varandra att göra, men det jag vet är att Ullareds schampo är skumt. Nåväl, det var allt för mig, Dr. Maurice Francis. Och glöm inte att om du inte äter, då stannar du. Ja, så går inte bilen! Ja, mycket bra, mycket bra. Ja, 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 bra. Min DVD finns i utgångarna. Mycket trevligt. Tack för mig, tack. Alltså, jag gjorde broccolisoppa igår. Jaså du? Ja, jag lade upp det på min Insta. Du kan kolla här. Följer du mig? Ja, det gör jag. Alice Kay. Ja, men jag menar follow for follow liksom. Ja, precis. Hashtag och allt det där. Ja. Och sen så har vi de här. Broccolin då så la jag lite spirulina. Alltså, ja, det ser mycket gott ut alltså. Ja, men det var jättekomt. Man borde verkligen laga lite mer hemma oftare. Jag menar, gå ut och tjocka liksom. Men du, liksom. Förresten. Mm. Jag måste bara få fråga dig en sak. Ja? Jag har tänkt på det ganska länge nu. Okej. Okay. Och jag får liksom inte ur det mitt huvud. Nej. Vad fan hette den här leken vi alltid körde i skolan? Det hette ju någonting med... Minns du? Ja, du menar trestegsraketen? Ja, trestegsraketen var det. Ja, precis. Just det. Men vi kan köra den medan vi väntar på de andra, kanske? Ja, men det kan vi göra. Ja, för jag har också tänkt mycket på trestegsraketen. Ja, bra. För jag minns inte riktigt vad reglerna är. Nej, men de kan jag. Det är tre steg då. Först är det duellen. Och då är det snabba shot där den vinner. Sen så är det gömma kexet. Ja, det är ju min favorit. Ja, den är kul. Ja. Och sen så avslutas allt med tumbrottning. Ja, men ska vi köra igång då? Ja, absolut. Eller väl, vänta, mina följare måste jag med. Jag ska sända live på Insta. Tja, tja! LSK här. Nu ska vi köra en gammal lek från skoltiden, så ja, häng med. Mm. Så, är du redo? Jag är redo. Ja. 3, 2, 1. Och gömma kexet. Det är något som inte stämmer nu. Alltså, vi har ju ingen domare ju. Det är typiskt oss. Hörde att det behövdes en domare! Hej! Hey, hallå! Hur läget? Hej! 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 Vad gör ni? Jo, vi kör trestegsraketer. Ja, fast vi struntar den där ändå så töntig. Så. Ja, är det någon som vill ha någonting att dricka eller så? Ja, lätt. Ja, men då fixar jag det. Tjena klassen, missed me! Robert! Hampus! Johnny! Falla! Vad gör ni för något då? Vi körde trestegsraketer nyss. Ja, vem vann då? Vi har inte kommit fram så långt än. Jag drog under, tror jag. Här kommer jag med bubbel. Åh, perfekt timing. Ta för er. Oh. Ja, precis. Hörrni, skål till oss. Ja. Skål. Vi gick ju trots allt ut för skolan. Men gud, vilken snygg klocka du har. Man tackar, det är Rolex. Ja, wow.
Det är när jag kör på Maldiverna. Eller var det när vi backpackade i Asien? Eller kanske när vi var i New York? Jag minns inte. I alla fall armbands ur ett effekt utav high-fair. Oh. Wow. Häftigt. Hörrni, bebisbild. Här har ni Charlie. Ja. Visst är han söt? Ja. Pappa upp i dagar. Gulle. Tack. Men han har ju sett min och lille Timmy så otroligt för sin utveckling. Ja, hen har redan tagit sitt första steg. Ja, hen är så duktig. Vi säger hen för vi vill inte definiera honom. Nej. Självklart inte. Nej, för det man ju. Men Lulu, tja, du kom. Gud vad kul. Det var verkligen länge sedan. Hej, Anki. Ja, har du inte hört kanske. Men jag går under mitt Insta-namn Alice K numera. Ja. Selfie! Jättebra bild. Verkligen. Men vad pysslar du med nu då liksom? Jo, men jag funderar väl på vad jag gör. Kul, kul. Själv är influencer. Har ett Insta-konto som har över 12 000 följare. Men jag har ju precis bara börjat så det kommer ju att växa. Ja. För jag menar, alla vill ju veta om mitt liv som influencer. Men du, verkligen jättetrevligt att ses, verkligen, verkligen. Du, följ mig! Tja, hur går det? Vad gör du här? Så lätt slipper du till mig. Det var fan svintråkigt hemma och jag älskar ju fest. Och chips. Okej. Okay. Har sjukt ont i magen. Kan inte komma ikväll. Förlåt. Hoppas vi ses någon annan gång. Fan. Shit, vilken fest alltså. Men... Vad... Hur är läget? Kim. Va? Kim kommer inte. Du kan inte på allvar ha trott att den svikaren skulle dyka upp. Jag visste att det skulle bli så här. Men du, det är lugnt. Du har ju mig. På chips. Är det Louise? Men hej, Louise! Kul att se dig. Länge sen. Hampus, hej. Så, vad gör du för tiden? Jag funderar på att börja med arbetsträning. Herregud, så kan du inte säga. Jag är mellan två jobb. Livet har väl inte varit på topp direkt så, men hur är det med dig? Jo, det är bara fint med mig. Tråkigt att höra, så jag hoppas verkligen att det löser sig och att du hittar någonting och... Lisa? Hörrni, det är ju Lisa! Oh my god! Jag trodde aldrig att hon skulle ha tid med oss. Du, jag kan inte fatta hur bra det gått för oss alla. Vad menar du? Ska jag få höra? Ja, du säger till Lisa en stjärna, ja hon är artist nu. Känd journalist nu. Tobias är utbildad ingenjör och Douglas är bankdirektör. Vi strålar med vad vi än gör. Vi har charm, vi har klass. Du är ganska kass. Vi har lyckats fånga livet, klarar av allt som vi tar oss för. Vi har lyckats, det är givet. Hör på oss när vi sjunger i hör. Vi pluggar, vi jobbar och har det bra. En målsättning är ändå guld att ha. Vi kämpar, vi lyckas. Ja, enkelt kan tyckas. Det är det för oss som är så jädra bra.
lyckats, det är givet. Hör på oss när vi sjunger i kör. De närmsta av vänner vi kan bedra, ja där har ni dörren, hej då. Och de som blir över, ja de kör vi över. Men du där, ja du där, vad har du tänkt göra nu? Alltså, vi fortsätter hemma hos mig, efterfest hemma hos mig. Underbar. Men alltså, glöm, ta med bordet för det är mamma. Så jag fick, oj, fick låna det, fick som vintage och sådär. Det är bra. Fick få lite extra touch på festen och sådär. Ja, men det är här borta, alltså, ja precis, vänster korsningen. Mm. Vi har lyckats. Ja, de har verkligen lyckats. Vill du veta vad jag tycker? Nej. Nej, det vill jag verkligen inte. Jag vill vara själv. Kan inte du bara gå? Jag tycker att de har rätt. De är verkligen framgångsrika. Jag önskar jag kunde säga detsamma om dig. Jag menar, se på dig själv. Skiften, jag orkar inte med dig. Men se på dig! Du är ingenting jämfört med dina klasskompisar. Vad fan har du gjort med ditt liv? Du är ett skämt. Du är ett skämt. Hörde du det? Tyst. Ska du börja gråta nu? Du vet att det här är ditt eget fel. Men du har bara dig själv att skylla. Lilla vän, ska du bryta ihop nu, här på klassfesten? Om du vet ju att det kommer vara det enda de pratar om imorgon. Om den lilla Louise, som började gråta för att hon är arbetslös och totalt jävla värdelös. Snälla, sluta. Du skräp. Du är ingenting. Jag vill höra dig säga det. Du är ingenting. Säg det. Säg det! Så fruktansvärt svag, du hör inte hemma här. Du ska lyssna till orden jag säger dig. Så patetisk, en nolla, jag tror på mig. Du är ingenting, du sabbar allting. Så tragiskt att se på, hur fan står du ut med dig själv? Att jag har fått nog. Finns ingen annan än dig själv att klandra. Det skulle vara bättre om du dog. Spring du bara! Du kan inte fly! Det ska bli trevligt. Ska vi ta med oss någonting, typ någon potatissallad eller potatisgratäng eller något sånt där? Ja, men det fixar vi. Det löser vi. Men du, förresten, innan du går, jag måste fråga dig en sak. Jag har lite problem med bilen. Den vill inte riktigt fungera som det ska.
Det står mest hemma och är svårstartad. Jo, jag var så en mekaniker och han bad mig att se över bensinen. Jo, jag vet att jag har en diesel, men... Jo, men det menar jag att... När jag var liten, då var ju mamma sjukskriven. Då hade väl du också lite problem med bilen? Mm. Ja. Jo, jag ska gå och prata med dig. Tack så mycket. Hej. Kom igen, Rudolf. Du kommer fixa det här. Louise! Louise, upp och hoppa! Det blev visst lite sent igår, min lilla partypingla. Träffade någon igår? I alla fall så har jag med mig lite Treo, vitlök och ingefära. Jag vet att det låter ganska vidrigt, men... Det funkar alltid mot baksmälla, har jag hört. Louise, hur är det? Jag vet att jag inte är så bra på sånt här, men... Jag finns här om du vill prata eller så. Jag sitter här en stund. Jag var i affären i måndags. Va? Det blev bara för mycket. Men varför handlar du inte då? Det är det jag har försökt säga hela tiden. Det är inte så jävla lätt. Och handla? Ja, fattar du inte det? Det är bara sånt jävla kaos. I affären? Men nej, i mig. Kommer du ihåg att jag ville bli florist när jag var liten? Ja. Då trodde jag att jag skulle ha hunnit öppna en blomsterbutik till när jag var 25. Att jag skulle ha träffat någon. Att jag skulle ha flyttat hemifrån för länge sedan. Idag orkar jag knappt mikra en fucking pirog. Jag har ingen energi. Idag drömmer jag om att jag ska orka gå upp ur sängen imorgon. Jag hatar att jag ligger här. Men samtidigt så orkar jag ju inte göra någonting annat. Jag är helt jävla värdelös. Nej, Louise, du är inte värdelös. Men du var inte på festen igår. Alla andra har gjort något med sina liv. De var så jävla perfekta. Vad fan skulle jag ha dit att göra? Men träffar du inte Kim? Nej. Nej, för han tycker också att jag är värdelös. Va? Men sa han det verkligen? Nej. Men han smsade och skrev att han hade ont i magen och jag vet vad det betyder. Att han faktiskt har ont i magen? Nej, det är så man säger. Kim vill inte träffa mig. Och... Det var väl väntat. Han är ju en svikare. Ja, men... Menar du verkligen det? Vad sa han egentligen? Får jag se? Kolla här. Men här står ju bara att han har ont i magen. Har ens frågat hur det är med honom? Nej.
Älskade du. Nu tycker jag faktiskt att du får höra av dig till honom och fråga hur han faktiskt mår. Okej. Bra. Vilken fin blomma du har. Det är Kim. Du, fick du mitt sms igår? Jag har så sjukt dålig täckning. Jag är fortfarande kvar på sjukhuset. På sjukhuset? Men vad har hänt? Ja, någon skit med magen. Ja, de fick operera bort blindtarmen, jag vet. Det hade så äckligt ont igår, men idag känns det bättre i alla fall. Shit. Alltså jag fattar inte att det var så allvarligt. Men vad skönt att du mår bättre. Kan jag göra någonting? Jag vill ju fortfarande träffas. Kan vi inte göra det? Kan vi inte ses någon gång typ i nästa vecka eller någonting sånt? Då har jag hunnit vila och lite sådär. Jag är så sjukt sugen på varm choklad. Och med grädde. Och marshmallows. Ja, men ja, jag vill också ses. Men vi kanske kan ses i parken så kan jag fixa någonting. Ja, det låter jättenice. Oh shit, nu kommer sjuksköterskan. Du, jag får inte ha mobilen här, men ja, vi ses nästa vecka. Okej, glöm inte chokladen. Okej, chokladen. Okej, tja, hej, tja då, tja. Hej. Eller tja. Jättemycket. Du, hur gick det med det vi pratade om? Gick du på festen? Ja. Men jag önskar att jag inte hade gjort det. Inte? Vadå? Hände något eller? Nej. Eller? Jo. Det kändes bara som en fet käftsmäll att ens gå dit. Alla har ju åstadkommit så mycket med sina liv. Folk är liksom gifta och har barn och själv är inte ett skit. Och till och med Alice. Alice? Vem fan är Alice? Ann-Katrin Hultbo. Hon är tydligen influencer nu och kallar sig för Alice Kane. Shit, men du, tänk inte på det, va? Alltså, om 20 år, då kommer alla de där vara nyskilda och sönderstressade och... Kom igen, vad för slags jobb är influencer egentligen? Jag är så trött på all ytlighet. Folk, de tror att de måste leva i någon slags Facebook-statusbubbla och bara lyfta fram det bästa i livet hela tiden. Jag lovar dig, alla de där, de har rännskitar, precis som vanliga människor. Alltså, jag kan tänka mig Anke med sin mobil i handen på toa bara. Hej, hej! Selfie! Hej, hej! Hallå alla followers! Hashtag korvmoj! Alltså, jag orkar. Du då, annars då? Vad görs?
Ja. Pappa fick mig att gå till en psykolog. Okej. Hur var det då? Ja, vi klickade inte riktigt. Nej, jag tror inte att det blir något så. Okej, men du vet att du kan byta, va? Jag vet att det kanske känns lite omständigt och besvärligt och sådär, men jag lovar att det är värt det. En psykolog är till för att hjälpa dig. Men, ja, jo. Men känner du att du fick ut någonting av det? Han tyckte att jag skulle prova arbetsträning. Men jag vet inte om det är något för mig. Vad säger du? Arbetsträning? Det är asnice. Jag gjorde det själv för några år sedan efter min sjukskrivning. Ja, men har du varit sjukskriven? Ja, jag jobbade inom vården. Jag hade äckligt stressigt. Alltså. Jag var hemma nästan ett år. Men det som fick mig på fötter igen var just arbetsträningen. Okej, men hur kände du att det hjälpte då? Jag kände att jag fick någonstans att gå till en daglig rutin och sådär. Jag menar nu är jag snickare. Asnice, ja. Man vet ju inte alltid vad som är ens grej. Nej. Du då, vad tycker du om att göra? Vad gillar du för något? Jag gillar blommor. Okej. Okay. Så, vad stoppar dig? Som stoppar mig, något som förgiftar och förstör. Det där som jagar mig och gör att hoppet i mig dör. Kan inte blunda mer, för du är rösten
Hej gumman. Pappa. Jag är inte värdelös. Ja, jag sa ju det. Jag är sjuk. Ja, jag menar, nej Louise, nej, det är du inte. Jo, pappa. Men vet du, det är helt okej. Okay. Jag tror jag börjar förstå varför jag mår som jag mår. Jaha. Ja, det betyder ju att jag menar att jag kanske inte alltid måste må så här. Och att jag liksom kan börja försöka våga jobba mot att kunna må bättre. Jag vill prova arbetsträna. Det har varit svårt, men nu så kan jag se det. Något annat som jag inte trodde fanns. En plats där jag är värd att känna glädje. Körsbär i mitt tryck och da-da-da-da-da-da! Tjena Louise! Tjena, jag tänkte... Du är tidigt! Ja, jag var här och planterade om pelargonerna, vet du. Ja. Och jag tänkte, de där pinnarna som bara ligger, ska vi inte ta dem och knyta upp tomatplantorna med där ute? Jo, absolut! Jättebra initiativ! Hur går det för dig då med dina blomlådor? Kommer du hinna färdigt? Ja, du, alltså, jag vet inte, det är väldigt tajt och mycket att göra och... Men jag har tid över imorgon. Jag kanske kan hjälpa dig då. Ja, absolut. Jättesnällt. Ja. Tack så mycket. Ja. Louise! Ja. Var? Ja. Var är du när man letar? Louise! Jag är här. Där! Oj, ursäkta. Alltså... Gud vad jag har letat. Alltså så här... Det är så stressigt och det har kört ihop sig och jag har dubbelbokat mig och det ena med det tredje och det fjärde. Oj, allt det här. I alla fall, jag skulle behöva din hjälp. Okay. Det kommer hit en ny tjej i eftermiddag. Och jag har inte tid att visa henne runt. Ja, för dubbelbok, ja, det där. Ja. Så jag undrar helt enkelt om du skulle kunna hjälpa mig med det. Skulle du vilja göra det? Tror du att du fixar det? Absolut. Det fixar jag. Ah, yes! Tack, du är en ängel! Martin, jag ska fråga dig. Vänta lite. Ska aldrig sluta slåss. Trodde aldrig jag kunde. Mina drömmar jag hade då, de tappade sin färg. Men se på mig, för nu står jag här. Jag klarar av det. Det kommer att gå.
jag knappt inte visste fanns. Fram till slut. Jag blickar framåt nu. Min resa har just börjat. Som alla andra. Nu kommer livet vara så mycket mer. Som alla andra. Du måste inte vara som alla andra. Nu kommer livet vara så mycket. Ha ha ha.